Förbered ert rum genom att säkerställa att era väggar och golv är jämna och raka och samtidigt lämpliga för montering av köksskåp. Mät ut var golvet är som högst och markera vad det är på väggen. Detta blir markören som ni kan mäta ifrån för att få den korrekta arbetshöjden i köket och som säkerställer att justeringar av socklen inte blir nödvändig i ett senare skede. För att se om väggarna är raka kan ni använda ett vattenpass eller metod upphängningsskena. Om det inte är rakt behöver ni jämna till väggen innan ni fäster upphängningsskenan eller köksskåpen på väggen. En vinkelhake lämpar sig utmärkt för att säkerställa att väggarna går i 90 graders vinkel. Undersök väggarna noggrant för att vara säker på att det håller för installationen av ert kök. En elektrisk regelsökare kan hjälpa er att hitta reglar bakom väggen som ni kan fästa upphängningsskenan på. Dags att rita hur köket ska se ut på väggen. Använd ritningen som ni fått från IKEA för att se var skåpen ska placeras. Börja alltid från hörnan. Säkerställ också att elanslutningar, vatten och avlopp samt ventilationsanslutningar är placerade där ni vill ha dem. Dags att fästa upphängningsskenorna på väggarna. Använd markören där golvet är som högst för att markera den korrekta höjden för den nedre upphängningsskenan, 82 cm. Mät höjden för den övre upphängningsskenan. I det här fallet 222 cm eftersom vi kommer att använda högskåp som är 220 cm i det här köket. Dessa måttangivelser är till upphängningsskenans underkant. Var uppmärksam på att vissa skåp inte är konstruerade för att hänga på upphängningsskenan. Vi visar hur dessa installeras i kapitel 3. Det är viktigt att inte ha mer än 30 cm avstånd mellan varje skruv på upphängningsskenan för att säkerställa skenans bärighet. Använd en skruv med platt skruvhuvud för att fixera upphängningsskenan på väggen. Det är viktigt att den fästplatta som följer med upphängningsskenan är ordentligt låst mot skruven. Den ska vara horisontell så att ni kan justera höjden på upphängningsskenan. Eftersom väggen är ojämn i det här fallet använder vi distansen mellan upphängningsskenan och väggen för att jämna ut detta. Genom att lämna 15 mm utrymme mellan det yttersta skåpet och slutet av upphängningsskenan undviker vi att se upphängningsskenan på väggen när ni är klara. Dessutom gör ni elektrikern glad genom att lämna ett utrymme som möjliggör kabeldragning ifall ni vill sätta upp en täcksida på sidan av skåpet. Längden på den övre upphängningsskenan beror på vilket skåp ni ska ha närmast hörnet.